Jag vet inte om det blir en vanlig predikan det här, men det kanske det gör. Men för mig så har det dykt upp saker och ting i mitt liv, och man tänker på det här med Jesus och uppståndelsen och det här, så är det, man tänker sig in egentligen vad det är att leva ett uppståndelseliv. Men först vill jag bara göra en liten proklamation. Det har inte med påskens budskap att göra. Det har med församlingen här att göra. Och jag bara kände att jag vill säga det här. Och att vår församling, var den står någonstans i den här tiden av förvillelse och mörker. Så jag bara känner att det är viktigt att göra den här proklamationen ut i eten. Och jag ska bara läsa ett bibelord som passar in i den här sammanhanget då. Och jag hämtade det från andra Korinthierbrevet, det fjärde kapitlet och den första versen där. Står så här: därför när vi genom Guds barmhärtighet har denna tjänst, så ger vi inte upp. Vi har tagit avstånd från allt hemligt och skamligt och använder inga knep. Vi förfalskar inte Guds ord, utan lägger öppet fram sanningen och överlämnar oss inför Gud åt varje människas samvete. Om vårt evangelium är dolt, så är det dolt för dem som går förlorade. Den här världens Gud har förblindat de otroende sinnen, så att de inte ser ljuset som strålar från evangeliet om Kristi härlighet, han som är Guds avbild. Vi predikar oss inte oss själva, utan Jesus Kristus som Herre och oss som era tjänare för Jesus skull. Gud sa: ljus ska lysa ur mörkret. Han har lyst upp våra hjärtan för att kunskapen om Guds härlighet som strålar från Kristi ansikte ska sprida sitt ljus. Och det här är vad vi står för. Vi ska sprida Guds ljus till en döende värld, till människor som lider och har det svårt. Det är vårt uppdrag. Och så länge jag står här så kommer vi aldrig anpassa oss efter den här tidens liberalteologiska syn. Det är snart allting är tillåtet. Där man säger Gud, han är ju kärleken, och vi ska inkludera allt och alla ska inkluderas. Men vänner, vi står fasta här för hela Bibeln och kommer fortsätta med det tills vi står bärgade hemma i himlen hos Jesus. Vi kommer fortsätta med att stå fasta på ordet. För Guds ord gäller. Bibelns budskap om frälsning, dop, andedop, den heliga andes gåvor, helgelse, renhet och ett liv i omvändelse är det sanna evangeliet. Det är viktigt att vi står upp för evangeliet, det som är sanning. För det här sanna evangeliet, det leder människor till frihet och till ett evigt liv. Så att kompromissa med det här bibelordet och anpassa sig efter den här tidens tänkesätt och normer, det leder bara till en evig pina och död. Vi kan inte anpassa oss efter det här. Och jag bara säger att vi kommer hålla oss till sanningen som är Jesus Kristus, för att vi ska få leva med honom i evigenas evigheter. Vill du ska ta emot det här, var klart för dig att så här ser det ut i den här församlingen. Vi står upp för ljuset, vi står upp för Jesus, vi står upp för ordet. Och du som säger att Jesus är kärleken och inte stöter bort någon, du har rätt. Jesus är kärleken. Han stöter inte bort några människor. Han älskar alla. Han älskar dig som är syndare. Han älskar dig. Men han älskar inte synden. Han älskar inte det som är orent. Jesus, han dog ju på korset för våra synder, för våra sjukdomar. Han dog för all vår nöd. Och hans uppståndelse från de döda, det ger oss möjlighet att uppstå till evigt liv. När vi tar emot honom och låter han bli herre i våra liv. Vi måste låta Jesus vara herre i våra liv. För det är ingen synd, det är ingen orenhet kommer någonsin in i himmelriket. Där Jesus mycket bestämd. Det kommer aldrig in något smuts där. Den dörren är stängd i evighet. Det här livet, du måste välja vad du ska tillbringa din evighet. För mig så är det
vilseledande och kärlekslöst att förkunna ett evangelium som tillåter att fortsätta efterleva efter ett uttryck: var den du är. Du är bra som du är. Du kan fortsätta att leva som du vill. Jesus, han välkomnar dig ändå. Det räcker med att du tror på honom, att han finns till. Det räcker inte. Min vän, Jesus, han behöver vara herre i ditt liv. Han behöver få hela ditt hjärta för att du ska få dela en evighet med honom. Jesus säger så här i Johannes 5. Jag kommer läsa lite bibelversar, men du får ta det, för ordet måste tala till dig. Gå in i ditt hjärta, för det är det ordet som ska väcka dig. Jesus säger: jag säger sanningen, det kommer en tid, och den är redan här, när de döda ska höra Guds sons röst, och de som hör den ska få liv. För liksom fadern har liv i sig själv, har han också låtit sonen ha liv i sig själv. Och han har gett honom makt att hålla dom, eftersom han är människosonen. Var inte förvånad över detta. Det kommer en tid när alla som ligger i gravarna ska höra hans röst och komma ut. Det som har gjort gott ska uppstå till liv, och det som har gjort ont ska uppstå till dom. Jag kan inte göra något av mig själv. Jag dömer efter det jag hör, och min dom, den är rättvis. För jag söker inte min vilja, utan han som har sänt mig. Jesus följde bara faderns vilja. Jesus säger också så här i Johannes 11:25: jag är uppståndelsen och livet. Den som tror på mig ska leva om man än dör. Och den som lever och tror på mig ska aldrig någonsin dö. Jesus säger så här: tror du detta, säger han också. Tror du detta? Tror du detta, som tror på honom ska aldrig någonsin dö. Nu ska jag gå in i min predikan här. Det var bara mitt förord här. Så nu ska jag tala om uppståndelsen. Men det här är viktigt för mig, och det är viktigt för vår församling, att vi står upp på ordet och står fast vad det Jesus har sagt. Vi ska stå på ordet. Vi ska inte hålla på med en massa smuts runt omkring och släppa in det en efter andra. Det är viktigt att vi håller rent i våra liv. Och när det är påskdagen och det är uppståndelsedagen, och den dag vi firade Jesus uppstod från de döda. Vi firar den här dagen. Och påsken, den är den viktigaste högtiden under hela vårt år. Och jag vill också påstå att det här Jesu död och uppståndelse är den viktigaste händelsen som inträffat sedan mänskligheten skapades, sedan hela människan och jorden skapades och världen skapades. Det är den största högtiden, största händelsen, Jesu död och uppståndelse på korset, näst efter världen skapades. Påsken, det har ingenting att göra med den hedniska kulturen som finns, som börjar florera med påskkärringar, blåkulla, påskägg och frosseri med mat och godis. Det har inget med påsken att göra. Om inte Jesus hade gett sitt liv på korset, så hade det varit omöjligt att få förlåtelse för våra synder. Det var omöjligt att få ett evigt liv. Så troligtvis hade den här världen inte heller funnits till. Jag tror att synderna var så stor så att världen hade varit borta för länge sedan. Men inte Jesus hade gjort det här på korset, på Golgata, offrat sig. Han offrade sig världens synd och för våra sjukdomar. Så gjorde han det här. Och man kan spekulera i vad som har hänt. Men för mig är det nog så att det hade nog inte varit så mycket kvar av den här jorden om inte Jesus hade offrat sitt liv för oss. Innan Jesus korsfästes och den här tortyren, så hade Jesus en stor kamp i Getsemane örtagård. Han bad: far, om du vill så ta den här bägaren ifrån mig. Men ske inte min vilja utan din. Ångesten var så svår så att det kom blodsdroppar ner på jorden och föll ner på honom. En väldigt svår ångest. Man talar sånt här: när människor svettas blod så är man nära döden. Det är jättejobbigt att svettas blod. Du kan läsa om det här i Lukas 22:44. Vi ska gå in och läsa om den här uppståndelsedagen
morgonen här. Det står i Lukas 25. Vi ska läsa de verserna som ligger till grund för vad Jesus har gjort, uppståndelsen. Den första veckodagen kom det tidigt i gryningen till graven med de väldoftande oljorna som de hade gjort i ordning. Då fann de att stenen var bortrullad från graven. De gick in men fann inte Herren Jesu kropp. När de inte visste vad de skulle tro, då stod plötsligt två män i skinnande kläder framför dem. Kvinnorna blev rädda och böjde ansiktet mot marken. Men männen sa, varför söker ni den levande bland de döda? Han är inte här, han har uppstått. Kom ihåg vad han sa till er medan ännu fortfarande var kvar i Galileen. Människosonen måste utlämnas i syndares händer och bli korsfäst och uppstå på tredje dagen. Då kom de ihåg hans ord. Man hade förträngt det här. Liksom. Jesus sa det flera gånger att han kommer dö och uppstå på tredje dagen. Men de ville ju göra Jesus till konung för Israels konung. Han skulle ta makten, han skulle strida och eller han skulle regera där. Och han skulle vara deras herre och konung. Det var det de hade i sin bild, i sitt hjärta, i sin tanke. De kunde tänka att Jesus skulle göra den här vägen, gå den här vägen. Men det gjorde han. Han har gett oss ett levande hopp, Jesus. Han har gett dig ett levande hopp som du tittar på och lyssnar på den här predikan. Han har gett oss ett levande hopp. Och Petrus förklarar det så här i sitt första brev, det första kapitlet. Så står det så här, välsignad är vår Herre Jesu, Kristi Gud och far i sin stora barmhärtighet. Har han genom Jesu Kristi uppståndelse från de döda fött oss på nytt till ett levande hopp, till ett arv som aldrig kan förstöras, fläckas eller vissna och som förvaras åt er i himlen. Men Guds makt bevaras ni genom tron fram till en frälsning som är redo att uppenbaras i den sista tiden. Ja, genom Jesu uppståndelse så har vi genom honom ett levande hopp att uppstå till liv och ta emot hans frälsning. Du har ett levande hopp och du får bekänna honom som herre i ditt liv. Vi får genom Jesu verk på Golgata uppstå till liv. Du får uppstå till evigt liv tillsammans med Jesus. Det jag behöver göra för att ta emot av det hoppet är att acceptera Jesus i ditt liv. Och låta dig renas från synden i hans blod. Det är enkelt, men tyvärr är det så svårt för många. Det är väldigt enkelt, men det är svårt. Vad är det som sitter fast? Jo, synden sitter fast i människors hjärtan, i själar. Djävulen, han är listig. Han griper på dig på din svagaste punkt. För att få dig på fall och inte lämna synden. Du behöver lämna synden. Då det har pågått att sedan syndafallet i Edens lustgård. Ni vet vad som hände där. Det står i första Moseboken. Jag ska inte läsa det. Men syndafallet när gamla ormen, Satan kom som en orm och förledde kvinnan att äta av frukten. Och gav sin man också. Det här har fortsatt. Jesus själv, han frestades av djävulen i öknen. Men vad gjorde Jesus? Jesus svarade med Guds ord. Han sa det står skrivet. Och det här kan vi också ta lärdom och vi får göra likadant. När djävulen försöker förleda oss och föra oss på fall och få oss på fel tankar. Om vi svarar med det här ordet så kommer djävulen att fly från dig. Stå emot djävulen så flyr han från dig. Han flyr från, han är besegrad. Du får ett nytt liv där du tar emot Jesus och lever med honom. Han vill bara att du ska leva med honom. Jesus vill att du ska leva med honom. Det nya livet. Vad är det nya livet? Paulus beskriver det i Romarbrevet 6. Det nya livet, den sjätte versen. Vet ni inte att vi alla som har blivit döpta till Kristus Jesus har blivit döpt till hans död?
Vi är alltså genom dopet till döden begravda med honom för att också vi ska leva det nya livet. Liksom Kristus uppväcktes från de döda genom faderns härlighet. Ty är vi förenade med honom genom en död som hans, ska vi också vara förenade med honom genom uppståndelse som hans. Vi vet att vår gamla människa har blivit korsfäst med Kristus för att syndens kropp ska beröva sin makt, så att vi inte längre är slavar under synden. Den som är död är förklarad fri från synden. Har vi nu dött med Kristus, tror vi att vi också ska leva med honom. Vi vet att Kristus är uppväckt från de döda och aldrig mer dör. Döden har ingen makt över honom längre. Hans död var en död från synd en gång för alla, men hans liv är ett liv för Gud. Livet är för Gud. Syndens lön är döden, men Guds gåva är evigt liv i Kristus Jesus. Guds gåva är evigt liv till dig. Guds gåva är evigt liv till dig, men det måste gå genom Jesus Kristus för att ta emot det här eviga livet. Och när du släpper in Jesus i ditt hjärta och låter han bli herre över ditt liv, så korsfäster du din gamla människa och din gamla synd. Det gamla livet dör bort och du är fri från din synd. Tänk att bli fri och få bli av med alla bördor och allt elände. Och när du sedan döper dig till Kristus, så har du begravt din gamla människan och uppstått i ett nytt liv tillsammans med Jesus Kristus. Frälsningen och dopet i vatten, det hör samman. Det har med frälsning att göra. Du måste tvätta bort den gamla människan och uppstå till ett nytt liv med Jesus. Du uppstår till liv. Amen. Tänk att få uppstå till liv, ha evigt liv. Det borde spara varje människa på den här jorden att ta emot Jesus som sin frälsare. Säga som Paulus säger i Filipperbrevet 3:10. Då får jag lära känna Kristus och kraften i hans uppståndelse och dela hans lidande genom att bli lik honom i hans död, i hoppet om att nå fram till uppståndelse från de döda. Får lära känna Jesus och hans uppståndelsekraft. Känn Jesus, hans uppståndelsekraft i ditt liv. Vi får redan nu njuta av det här eviga livet som Jesus gett på den som tror. Vi som tror får njuta av det eviga livet. Jesus och den heliga ande leder sina barn in i den eviga livets kraft. Amen. Det eviga livets kraft. Det eviga livets kraft är större än pingstens kraft. Större än kraften att hela sjuka, kasta ut demoner, uppväcka döda. Och snart vänner, så behövs inte andens gåvor längre. Hur kan du säga det? Jo, eftersom en evig ny värld kommer att möta oss. En evig ny värld. En värld där anden inte är begränsad. Där behöver man inte hela sjuka längre. Man behöver inte kasta ut demoner. Man behöver inte uppväcka döda. Man behöver heller inte vittna eller evangelisera. Det är en evig värld. Det är evigt liv flödar i all oändlighet. I all oändlighet så flödar evigt liv tillsammans med Herren i himlen. Vi kan bara spekulera och fantisera hur det ska bli när vi befinner oss i den eviga världen. I den eviga världens fulla kraft och liv. Jag brukar fantisera på det ibland, du kanske också gör det. Men jag fantiserar hur det kommer se ut i himlen. En evig värld, en evigt liv. Amen. Jesus vill redan nu föra in sin brudskara i det eviga livets kraft. Inte så att vi kommer att dö fysiskt om Herren dröjer, men så att det eviga livets krafter blir uppfyllda oss och våra liv så fullständigt, och det är mitt liv så fullständigt att vi helt avskiljer oss från den här världen och lever och strävan. Det här som man kämpar för i världen, vi ska avskilja oss från det och ha målet riktat på himlen. Gud, Jesus, han vill ha ett fritt folk som fullständigt är fria, avskilda från den här världsliga och det förgängliga livet. Och det som binder oss vid den här världen,
Vi ska inte låta något binda oss för den här världen. Snaror, man binds samman på olika, i olika saker, i olika sammanhang kanske man binder varandra upp. Och, det här är farligt, väldigt farligt att vara bunden vid jorden, vid jord och värld. Det är rep som hålls fast vid oss, som håller oss fast vid jorden. Det ska vi inte vara. Gud vill ha ett fritt folk. Han vill ha ett fritt folk som kan lämna den här världen när Herren säger nu är det dags, nu kommer jag snart på skyarna och hämta er. Då får vi inte ha massa rep som håller oss far vid borden eller vid jorden med tyngder som inte vi kan lyfta upp till Herren till mötes. Paulus han förmanar i Romarbrevet 12. Så förmanar jag er bröder vid Guds barmhärtighet att frambärga kroppar som ett levande och heligt offer som behagar Gud i andliga gudstjänst. Anpassa er inte efter den här världen utan låt er förvandlas genom sinnets förnyelse så att ni kan pröva vad som är Guds vilja, det som är gott och fullkomligt, det som behagar honom. Vi ska leva det som behagar Herren. Gör ingenting det som inte behagar Herren. Om du tänker göra någonting, fråga Herren om vad han tycker om de här sakerna. Om du är tveksam, fråga Herren. Gör ingenting som är fel. Vi som tror har möjlighet att redan nu förflytta oss in i det här underbara uppståndelselivet. Tänk att få ha ett uppståndelseliv som för oss bortom den här tidens tänkesätt och världens trygghet och själva de här dödens bojor. Det för oss bortom för det här. Tänk att vi kan ha det här uppståndelselivet varje dag när vi ber och umgås och vi som samlas här i kyrkan och ber varje dag. En broder sa att jag längtar ju varje morgon för att åka in till kyrkan och be. Det där som är längtan, att umgås med Herren och be tillsammans med bröder och systrar. Paulus säger i Romarbrevet 14. Ty ingen av oss lever för sig själv och ingen dör för sig själv. Lever vi så lever vi för Herren. Dör vi så dör vi för Herren. Vare sig vi lever eller dör tillhör vi alltså Herren. Till Kristus har dött och fått liv igen för att han skulle vara Herre över både levande och döda. Det är verklig frihet, vänner, att närma sig kraften i det eviga livet. Närma sig den kraften och genom tron så får vi blicka in i evigheten och skåda Guds tron. Har du försökt skåda Guds tron i evigheten? Ser du sig ut framför hans, för glashavet och allt som står och talat i uppenbarelseboken? Har du försökt skåda in i det här? Tänk, vi kan få leva utan fruktan för den här fysiska döden. Vi får skåda in i evigheten. Vi behöver inte frukta någon död på jorden. För vi skådar in i evigheten och ser att vi är på väg någonstans. Vi är på väg inför Guds ansikte, för Guds tron, när vi lever med honom. Vi kan se bortom alla de här prövningarna. Om vi lever i uppståndelsetänket. Vi kan se bort ifrån allting, ifrån vad som finns. Allt det här förgänges och prövningar som finns. Vi kan se bortom det. In i den andra världen. Tänk att få se bortom i Guds värld. Det är så mycket tråkighet och elände i den här världen. Tänk att vi har en ny annan värld som jag talade om innan. En annan värld i tron. En evig värld där vi får vara tillsammans med Jesus i evigheterna. Men för att komma dit så behöver vi vara vakande och bedjande för att kunna fatta rätt beslut för våra liv. Och inte kastas hit och dit och lyssna på allt brus som finns. Som kommer ut från media, från olika talarstolar, från olika saker. Vi behöver vara vakande och bedjande för att kunna fatta rätt beslut. Om vi gör det så fattar vi rätt beslut. Om vi inte gör det och kastas hit och dit och det ena efter det andra. Nu är det det som gäller, nu är det det som gäller. Det kan inte vara så. Vi måste ha blicken fäst på Jesus. Trons upphovsman och fullkomnare. Paulus säger i Kolosserbrevet 2.
Se till att ingen fångar er med den tomma och förrädiska filosofi som bygger på mänskliga traditioner och världsliga makter och inte på Kristus. I honom bor gudomens hela fullhet i kroppslig gestalt, och i honom är ni uppfyllda, han som är huvudet över alla häskar och makter. Jesus, han behöver betyda mer för sitt folk än deras fysiska liv gör. Jesus behöver betyda mer för dig än ditt fysiska välbefinnande gör. Han behöver betyda mer för dig än något annat. Jesus är det eviga livet. Jesus är det eviga livet. Du får ropa ut, tala till det, säg det till världen, säg det till kött, säg det till djävulen. Jesus betyder allt. Jesus betyder allt för mig. Jesus betyder allt. Säg det till i andevärlden, säg det. Jesus betyder allt. Ropa ut. Säg det till världen, låt till kött och till djävulen. Jesus betyder allt. Det finns en gammal sångstrof så här: om jag ägde allt men inte Jesus, vore livet värt att levas då? Det är inte värt att leva livet utan Jesus. Utan Jesus är värdet, livet är inte någonting värt. Det finns ytterligare en sångstrof som kommer upp på mig ibland, och det här: jag ska aldrig dö. Jag ska aldrig dö. Som ett träd planterat in vid vatten, jag ska aldrig dö. Kan du sjunga den sången? Kan du sjunga det i ditt hjärta? Du ska aldrig dö. Jag är ett träd planterat vid vatten, vid livets vattenkällor, vid Jesus Kristus. Amen. Tack Jesus. Amen. Redan nu får jag vara en evig varelse i Jesus Kristus. Du får vara en evig varelse i Jesus Kristus. Min ande ska alltid få leva med honom. Och han ska ge mig en kropp som liknar hans egen härlighetskropp. Vi ska få en kropp som hans. När vi förvandlar, när vi rycks upp på skyarna, så får vi härlighetskroppar. Vi blir lika Jesus. Amen. När vi tar emot Jesu försoning genom Jesu död och uppståndelse, så får du ett evigt liv och du blir en evig varelse, en odödlig själ som för alltid ska leva i Guds närvaro. Tänk vad underbart, du har möjlighet att alltid få leva i Guds närvaro med ditt liv när du tar emot Jesus. Redan nu så flödar det eviga livet till Guds barn från Guds tron. Det flödar det eviga livet till Guds barn från Guds tron. Detta arv har vi fått redan nu. Så ta emot Jesus försoning. Idag så får du det eviga livet med Jesus. Ta emot försoningen i Jesus Kristus. Om du inte accepterar och ta emot Jesus som Herre i ditt liv, så väntar tyvärr en evig död, en evig plåga i en eldsjö tillsammans med djävulen och hans änglar. Där vill ingen vara. Jag vill inte vara där, och jag vill inte att någon, min sämsta, värsta ovän ska komma dit. Det vill man inte. En evighet utan Jesus. En evighet i ett helvete, ett pinorum, en eldsjö. Min vän som lyssnar på detta, ta emot Jesus. Omvänd dig. Avsäg dig synden och det orena livet i last, av sig detta. Lägg ner det här för korset, framför korset, framför Golgata. Jesus dog för dig för 3 dagar sedan när vi räknar tillbaka, och uppstod idag den här morgonen för dig, för att du ska få ett evigt liv. Han uppstod för oss. Han gjorde allt detta. Petrus beskriver det i första Petrusbrevet, andra kapitlet. Han bar våra synder i sin kropp upp på korsets trä för att vi skulle dö bort från synderna och leva för rättfärdigheten.
Och genom hans sår är ni helade. Vi blir också helade genom hans sår. Vi får ta emot hälsa och läkedom i hans sår. Vi bar för den här kvinnan, den här mannen idag, innan Holger bar för dem här. Och vi tror att de ska vara helade i Jesus sår. De ska vara helade i Jesus sår. För varför? För Gud har lovat det i sitt ord. Vi har hälsa i hans sår. Vi har hälsa i hans sår. Jag tror på att vi ska få se fler under och tecken och mirakel ibland oss. När vi bara står på hans ord, ska Gud stadfästa sitt ord. Redan nu här i tiden med under och tecken, människor ska få uppleva helande och befrielse från Satans gissel. Jag vädjar än en gång, omvänd dig. Begrav det gamla livet genom att låta döpa dig och uppstå till ett nytt liv i Jesus Kristus. Omvänd dig och låt döpa dig. Ska jag läsa istället till här, där beskriver dopet som är det nya livet. Det står i första Petrus brev, det tredje kapitlet, 18 versen. Så led också Kristus en gång för era synder. Rättfärdig led han i orättfärdiga ställe för att föra er till Gud. Han blev dödad till kroppen men levande gjord genom anden. Gärna gick han sedan och förkunnade för sin seger för andarna i fängelset. För dem som föll hade vägat lyssna när Gud väntade tåligt under Noas dagar medan arken byggdes. I den blev några få åtta själar frälsta genom vatten. Efter denna förebild frälsen i dopet också er. Det innebär inte att kroppen renas från smuts utan är ett rent samvete bekännelse till Gud genom Jesus Kristi uppståndelse. Han som stigit upp till himlen och sitter på Guds högra sida, sina änglar och furstar och makter blivit underställda honom. Och du som har tagit emot Jesus, du kan fröjda dig att du blivit räddad från denna syndiga värld som är en boplats för ondska och mörkrets makter. Den här världen kan inte längre göra anspråk på dig. Du blir befriad från världens makt. Inte ens graven kan hålla dig fången. Redan nu så får du äga ett evigt liv, Guds liv, som varken har någon början eller något slut. Guds livet har ingen början. Gud har funnits i evigheternas evigheter och det kommer fortsätta i evigheternas evigheter. Det finns inget slut på evigheten. Tänk in det där. Det finns inget slut på en evighet. En evighet med Jesus eller en evighet med djävulen i eldsjön. Vad väljer du? Valet borde vara ganska enkelt. Detta jordiska liv där endast en vindpust där försvinner. Det är värt allt att få ta del av det eviga livets källa som flödar från Guds tron. Det eviga livets källa flödar från Guds tron till dig. Och du kan få ta del av livets träd. Vad är livets träd? Jo, det är det eviga livets träd som redan nu som den heliga ande och genom vår tro. Vi kan få ta del av detta genom ande och vår tro. Det eviga livets träd. Det är en oskattbar glädje att vara innesluten i Jesu hand och få dricka ur den eviga livets källa och äta frukten från livets träd. Detta får vi redan nu göra när vi umgås med Herren i vår bön. När vi umgås med Jesus får du äta av honom, du får dricka av honom. Du får komma till källan varje stund när du bara närmar dig honom. Men världen behöver blekna bort med sina lockelser och begär för våra liv. Vi lever nu i världen, vi lever här i världen. Men vi ska inte leva av den här världen. Vår längtan och önskan behöver vara att leva det här uppståndelselivet med fokus på att rädda människor för himlen. Vi ska rädda människor från himmelriket. Och du som lyssnar här, var en Jesu lärjunge, du som den som lyssnar och inte känner att du gör någonting, visa på Jesus, försök att vinna människor för Herren, för det är snart är det slut med den här jorden. Det är snart slut. Och vi har en evighet att vänta var och en. Jag ska läsa upp en bas i boken, första kapitlet, där Johannes fick se
in i framtiden. När jag såg honom följa ner som död för hans fötter, men han lade sin högra hand på mig och sa: var inte rädd, jag är den första och den sista, den levande. Jag var död och se, jag lever i evigheternas evigheter, och jag har nycklarna till döden och till helvetet. Men det är bara Jesus som kan rädda dig för himmelen. Det är bara genom Jesus och hans försoningsverk som du kan på Golgata, som du kan få ett evigt liv. Det är bara genom Jesu försoningsverk, hans död uppståndelse, så du kan få ett evigt liv. Jesus har nycklarna till himmelen. Du når inte himlen genom Maria. Du når inte himlen genom Allah, Muhammed, Buddha eller Brahman eller några andra gudar. Du når inte himlen med dem. Det är falska gudar. Det är bara Jesus som når, som kan föra dig till himlen. Jesus, han är vägen. Han är sanningen och livet. Ingen kommer till Fadern utan genom mig, säger Jesus. Ingen kommer till Fadern utan genom Jesus. Det hjälper inte att leva ett snällt, gudfruktigt liv och säga: ja, jag gör ingen förnär, jag är snäll och jag är trevlig och hjälper alla. Men det hjälper inte. Du måste låta Jesus bli herre i ditt liv. Jesus måste få hela platsen i ditt hjärta. Vi lever idag i en tid av förvirring, och ibland så undrar man vad som är sant och vad är det då, en falsk information. Är allt som går emot det etablerade mediebruset, är det falska nyheter? Vilseleder myndigheterna och mainstream media folket med avsikt för att få folket i en viss riktning? Det är något som jag funderar på. Jag vet inte, det är kanske fler som funderar på det. Vilka krafter styr vår värld idag? Vem är det som styr världen egentligen? Ja, inte är det de här presidenten och agenterna. Det är något annat som styr, tror jag, som ligger bakom. Det är stora, de som äger mycket stora egendomar som styr, som bakom och ligger och styr. Det är frågor som måste ställa sig. Vad är det som styr världen? Jag tror att hela världen är en ondes våld. Det är fienden som styr. Det är Satan som styr och söker få människor på fall och förleda människor. Men världen har också förkastat Jesus och tron på Gud som världens frälsare. Människan tillber det skapade före skaparen. Och man vill själv rädda världen med olika de här miljöaktiviteterna som man har. Man ska ju minska ner allting, koldioxid, man ska minska ner allt en efter andra. Oavsett vad man än gör, så är den här världen dömd att gå under. Det är dömt att gå under enligt vad Bibeln säger. Det hjälper inte. Bibelns tidstecken visar klart på vad som kommer hända. Allt tyder på att vi lever den här sista tiden. Vi lever den sista tiden, och det gäller att vara redo och vakande och ha öronen öppna och ögonen öppna och se. Men det viktigaste är nu är att vi lever nära Guds hand och Guds rike lever nära Jesus. För han visar oss på tiderna. Han visar oss när det är dags. Han visar oss nu närmare sig. Nu ska vi göra detta, nu ska vi söka vinna människor för Herren och göra hans gärningar. Jesus säger så här själv i Matteus 24: himmel och jord ska förgås, men mina ord ska aldrig förgås. Himmel och jord ska förgås, det har Jesus själv sagt. Jorden kommer att förgås. I Hebreerbrevet 9:27 står det så här: och liksom det är bestämt av människan att hon en gång ska dö och sedan dömas, så blev Kristus offer en gång för att bära många synder. Och han ska en andra gång träda fram, inte för att bära synd utan för att frälsa dem som väntar på honom. Han vill frälsa dig. Han vill frälsa dig. Han träder fram och vill frälsa dig, för han har fullbordat verket. Ta emot honom. Ta emot honom nu innan det är för sent. Jesus, han har offrat sitt liv för hela mänskligheten. Vi behöver bara ta emot den nåd som han ger oss i sin frälsning. Vi behöver ta emot den nåden. Nåden är stor. Han väntar på att du ska säga ja till honom. Säg ja till Jesus. Säg ja till Jesus. Säg ja till livet.
Men då inte säger ja, så lever du kvar i den här synden. Och du är evigt förlorad. Du går evigt förlorad och utestängd från himlen och gemenskapen med Gud. Det är allvarligt att säga nej till Jesus. Det här valet, det borde vara väldigt enkelt. Men vad är det så svårt för många människor? Varför är det så svårt att säga ja till Jesus? Varför är det lättare att säga ja till synden och till ett liv i laster och prövningar och omsorg om den här världens gods och goda och alla det här vi vet om här. När Jesus kallade eller till bröllop, den här Herren kallade på bröllop, så hade man massa ursäkter. Det är bara en massa ursäkter som inte är bra. De är ju jättedåliga ursäkter för att komma till ett bröllop. Varför har man sådana ursäkter? Man är fastbunden vid saker och ting. Det gäller att bli befriad från den här världens tänkesätt. Det finns en slutlig dom för den här världen. Och det står i Uppenbarelseboken, vi ska läsa den också. Så jag hoppas du kan ta varning för detta, vad som kommer hända. Uppenbarelseboken 20, bland de sista kapitlen, det sista kapitlet. Och jag såg en stor vit tron och honom som satt på den. För hans ansikte flydde jord och himmel, och det fanns ingen plats för dem. Och jag såg de döda, både stora och små, stå inför tronen. Och böcker öppnades, och ännu en bok öppnades, livets bok. Och de döda blev dömda efter sina gärningar, efter vad som står skrivet i böckerna. Och havet gav igen sina döda som fanns i det. Och döden och helvetet gav igen de döda som fanns i dem. Och var och en dömdes efter sina gärningar. Döden och helvetet kastades i eldsjön. Detta vill säga eldsjön är den andra döden. Om någon inte fanns skriven i livets bok kastades han i eldsjön. Där är den slutliga domen, och därifrån finns det ingen återvändo. Jag tror jag talar om det här för lite sen, himmel och helvete, men det är viktigt att pålysa det här igen. Det finns ingen återvändo när du hamnat där. Den som har lagt sitt liv i Jesu händer och bekänt honom som Herre i livet, han har också en evighet som väntar tillsammans med honom i himlen. Det borde vara värt allt. Det borde vara värt allt att ge sitt liv till Jesus. Det är också härligt att vara frälst. Det är härligt att umgås med Jesus. Det är härligt och roligt att vara frälst. Det är inte tråkigt. Jag kanske ser lite tråkig ut ibland, men jag säger min fru. Jag ser lite ledsen ut ibland, men jag är inte ledsen i hjärtat. Jag är glad, för jag är frälst. Jag tillhör Jesus. Jag är jätteglad, för jag har mitt namn skrivet i livets bok. Och det är underbart att vara frälst. Man har frid på insidan, och man kan ha även frid på utsidan också. Amen. Det borde vara värt allt. Men tyvärr så är det så här. Det finns förkunnare som idag förnekar att det finns en eldsjö. Att Gud inte är så grym att man skickar någon människa till sån plats. Det finns tyvärr förkunnare som säger så. Och jag vet inte varför de gör det. De har ju också en bibel att läsa. Men varför säger man, förnekar man det för? Ja, det är ju lite av den katolska läran att man ska gå igenom det här skärseld och grejer. Och till slut så lyckas man komma över det här stället då och hoppa över från helvetet in i ljuset. Jag tror inte det, för det är ett stort gap mellan helvetet och himmelen. Det finns inte, det går inte. Det är falsk lära. Så lyssna inte på katolikerna vad de gör. Det sista ordet i Uppenbarelseboken är tydligt med sådana tankar att det inte finns någon eldsjö. Och vad som händer med sådana som har den läran, det är viktigt, allvarligt. Det står så här i Uppenbarelseboken 22, det sista kapitlet i Uppenbarelseboken i Bibeln. Det står så här från 18 versen. För var och en som hör profetians ord i denna bok betygar jag. Om någon lägger något till dessa ord skall Gud på honom lägga de plågor som det är skrivet om i denna bok.
Ska någon ta bort något från det här ord som står i denna profetians bok, ska Gud ta ifrån honom hans del i livets träd och i den heliga staden som så skrivet om i den här boken. Han som betygar detta säger: ja, jag kommer snart. Amen, kom Herre Jesus. Herren Jesu nåd var med er alla. Det är uppenbarligen sista, det är Bibelns sista versa som står detta. Det är allvarligt att ta bort någonting från den här boken, från Uppenbarelseboken och Bibeln. Det går inte. Då kommer man hamna fel med sitt liv. Så min vän, ta emot försoningen i Jesus Kristus. Ta emot honom. Ta emot honom. Ta emot hans Jesu död, uppståndelse i sitt liv. Det är uppståndelse dagen idag. Ta emot uppståndelsen. Ta emot livet med Jesus. Uppstå till liv. Det är ämnet på min predikan idag. Uppstå till liv. Vi får uppstå till liv, ett evigt liv tillsammans med Jesus. Du behöver bara ta emot Jesus. Säg: Jesus, jag vill uppstå tillsammans med dig. Jag vill ha ett evigt liv. Jag vill lära känna dig. Du blir en evighetsvarelse när du säger detta. Du blir en evighetsvarelse med odödlig själ som får alltid vara i Guds närvaro med ditt liv. Du får alltid vara i Guds närvaro med ditt liv. Jag vill alltid vara i Guds närvaro. Jag tror att du också vill vara det. Men lev för Jesus. Lev i omvändelse innan det här kommer eskalera ännu mera. Jesus kommer snart på skyarna och hämtar det som honom till. Det tror jag på, det tror vi i den här församlingen, att Jesus kommer snart att hämta det som honom till. Och skulle det dröja så är vi redo ifall vi ska flyttas bort från den här jorden och vårt liv inte ska finnas här, så är vi redo. Vi är redo att möta Jesus, vi är redo för evigheten, vi är evighetsvarelse. Du får uppstå till ett liv i det här livet, i den nu. Vi får uppstå och få det eviga livet. Ta emot Jesus. Besluta dig nu. Du vill väl inte till någon eldsjö. Du vill till himlen. Du vill vara tillsammans med Jesus inför Guds tron och prisa honom högt. Vara inför hans tron. Natt och dag, sjöng vi innan. Natt och dag, dag och natt. Prisa vi här Herren. Vi prisar Herren. Hela tiden, underbart. Vi får vara ett av livets träd. Vi får äta av alla de underbara frukterna och få bladen på ett livets träd och läker om till folken. Jag ber dig, jag tackar dig Jesus att du bara tar hand om detta. I Jesu namn. Och du som vill bli frälst just nu, du kan gå in på vår hemsida och läsa frälsningsbönen. www.fri.se, det finns en frälsningsbön, jag läst den, hör av dig till oss och så vi kan fortsätta att be med dig, eller du kan höra till någon annan församling som finns i närheten där du bor. Vi vill hjälpa dig, vi vill föra dig till korset, vi vill be med dig. Jesus bara älskar dig, han vill du ska fira måltid med honom hemma i himlen när vi kommer hit, för det ska vara en stor fest, en stor bröllopsfest i himlen. Jesus vill ha med dig där. Jesus vill ha med dig där, men du måste välja nu i livet om du ska vara med eller inte. Fader, jag tackar dig att du tar hand om de orden jag har sagt, tar hand om de här bibelställningar jag läser som har förklarat att det är allvarligt att lägga sitt liv i dina händer. Men tänk att det också är härligt och underbart att få äta av dig. Vi får evigt svar, så vi får uppståndelse kroppar, vi får bli förvandlade när du kommer och hämtar oss hem. Vi får bli förvandlade för evighetskroppar tillsammans som du Jesus. Jag prisar dig Jesus. Tack att du bara vill möta människor, du vill hela, du vill frälsa, du vill göra under. Jag bara tackar dig Fader i Jesu namn. Jag tackar för din heliga ande. Jag tackar för din kraft över våra liv. I Jesu Kristi namn. Amen. Amen.